Då ska vi se. Jag ska beräkna resten när det här polynomet divideras med x minus 2. Så jag ska alltså undersöka vad som händer när jag stoppar in en 2 här. Istället för funktionen. Jag har 2 upphöjt till 3 plus 2 minus 2. 2 upphöjt till 3 är 8. 8 plus 2 minus 2. Det är lika med 8. Svar. Restsatsen. Ger att f av x har resten 8 när man dividerar med x minus 2.